Hej och välkomna till The Rig Show. Idag ska vi testa att göra ett speciellt avsnitt, se om det här funkar. Vi ska använda Zoom och träffa Fredrik Fölster i Helsingborg. Häng med! Yes, hej Fredrik Fölster. Tjena. Vad kul att ha dig här på linje. Vi provar ett litet nytt format för situationen är som den är. Så vi tänkte att vi ska prova och se om det här funkar. Och hoppas att vi kan få till en lika härlig The Rig Show som vi brukar ha. Helt enkelt. Ja, såklart. För du håller till i Helsingborg. Ja, stämmer. Vi känner ju varandra sedan förut lite grann och har lärt känna varandra genom gitarrer, kan man väl säga. Ja, så är det ju. Ja. Genom, vad heter det, besattheten av prylar och så vidare. Ja, precis. Superhärligt. Men, och idag ska vi gå igenom din rigg, dina gitarrer, yes. Dina förstärkare och ditt pedalbord. Yes. Då ska vi se om det funkar och kanske höra någonting när du demar och sånt. Vi, som sagt, ja, vi hoppas det. Ett pilotavsnitt så vi testar helt enkelt. Ja. Ja, vi har ju riggat här för att få Abbey Road-kvalitet på allting. Eller hur? Mobiltelefon Abbey Road-kvalitet. Exakt. Ja, men man gör det man kan. Ja. Men jag tänkte så här att jag ska dra upp en presentation här på dina gitarrer. För vi har fotat av allting innan och nu så ska vi då titta på dem tillsammans och... Och rega lite. Ja, precis. Exakt. Så att jag ska dela min skärm här. Så där. Här ska vi se. Det här är väl första gitarren då? Ja, den kan vi börja med ju. Ja. Här har vi en Fender Custom Shop Nocaster 51. Mm. Från 2007 tror jag. Det är väl typ en av Custom Shopens, alltså en av de modeller som de har hållit fast vid längst, tror jag. Det känns som att den har alltid legat med i line-upen där. Och den är ju svinbra. Den har, jag har haft den här ganska länge och det brukar annars liksom röra sig ganska mycket i stallet här. Men den är riktigt bra. Men den är liksom heavy, inte heavy, den är light relic, eller? Eller är det ja, du som alltså jag tror att 2007 när den byggdes så tror jag inte det fanns liksom så mycket att välja på, utan den här kallas för relic, precis, Nocaster relic. Men vad jag gillar med den är att den inte är så supersliten, för vad jag tycker att Custom Shoppen har glidit mot över åren är ju antingen så är det väl det som heter Journeyman nu som är extremt lite, eller så är det Relic som är så typ som den här Jeff Beck Esquire de släppte. Alltså det är så, det är ruggigt slitet. Ja, det ser ut som att man åkte efter en bil på den. Liksom. Ja, precis. Men den här är väldigt fin. Patina liksom. Ja, men det känns naturligt. Och ja, men exakt. Har du kvar originalmickarna på den här då, eller? Det är det. Ja, det stämmer. Jag har ju funderat på att testa något annat. Det hade varit kul till exempel en alltså någon sån här broadcaster mer, alltså som är lite hetare, typ sån lapsteel-mick exempelvis. Men de låter jättebra, så det finns egentligen ingen så här jätteanledning. Och jag vet också att många tycker att Nocaster-sättet som Fender fortfarande gör är jävligt bra. Liksom. Ja, precis. För det finns väl två versioner, va? Det finns en som är lite hetare, så finns det en som är lite svagare. Så kanske det är. Är det kanske ett av de sätten som har den här, alltså där halsmicken ska vara lite mer strata? Ja, jag tycker också om dem där jättemycket. Och är man sugen på att testa en sån där Nocaster, lite mer lapstil, så är ju Fred Stewart's Lap Wrap. Ja, just det. Ja, jag har väl främst spanat på Don Mayer, tror jag, som också har det. En. Men alltså jag tror att Simmer Duncan också har en sån i line-upen. Det verkar ju poppis, eftersom att det är det som Keith Richards kör. Så. Jo, precis. Och de där som kallas för lap-wrap, det är helt enkelt då att man har tagit lap-steels-micken och satt på en bottenplatta, vad jag förstått. Och ja, just det. För från början så har de en annan montering, tror jag, va? Precis, exakt. Ja, och det kan finns ändå ju... att det blir så en dag. Ja, precis. Och sådana finns det ju på marknaden. Man kan ju köpa 50-tals. De är betydligt billigare än en original. Ja, men precis. Köpa original. En gammal lapstil, ja. Jo, men det är klart man håller lite ögonen efter. Så. Mm. Ja, men det här är otroligt fin gitarr. Och jag har haft förmånen att spela på den här också. Jag vet att den är riktigt välklingande. Och bra vikt på också. Inte fjäderlätt, utan lagom liksom. Och sen har du ju den här, alltså,
vad skulle jag säga, det här är ju innan, nu ska jag inte svära på det här, men jag tror att så som de bygger dem nu för tiden så är det väl 9,5 tums radie, lite större band tror jag, för att det ska vara lite mer modernt. Jag ska inte svära på det, men det känns som att det är mycket vanligare på custom shoppen nu. Den här har 725 och låga band. Men ja, jag tycker det är rätt härligt det med. Ja, absolut. Och så är det en stor i hals liksom. Men det tycker jag också är bara härligt. Det verkar, ja, men jag vill minnas att det är inget baseballträ på den, utan det nej, men jag tror inte jag har haft någon. Ja, jag har nog inte spelat någon Fender med större hals i alla fall. Men absolut, det kanske inte är som vissa Gibsons kan vara. Någon sån här 51U tror jag de kallar den. Okej. Ja, men kul. Ja, annars är den är stock så att säga. Härligt. Och vad sa du att det var för årtal, Barn? 2007 tror jag. Inte jag som har plockat den från början. Och den har... så jag tror fan från början att den hade den här underliga wiringen. För det har jag först gjort på den. Jag bytte elektroniken i den till ett nytt sätt. För att det var en underlig... det var liksom någon slags blandning av den här... Det var inte den här dark circuit kvar när jag fick den. Men den hade spår av det, vilket gjorde att stallmicken hade väldigt mycket lägre output. Så det sitter ny elektronik. Nej, men ska man köpa en bra tele så är ju den här serien är fortfarande ganska... Det är nästan som man kan köpa det på internet ju, liksom. Utan att det tror jag. Jag hade väl faktiskt inte fått den här skickad till mig, utan den här kunde jag liksom möta upp han som hade den. Men den är toppen. Och man ser dem ute då och då, eftersom att det är en av de vanligare modellerna från custom shoppen. Superkul. Du, vi hoppar över till nästa gura här. Yep. Det här är ju en riktig goding. Ja, den är cool. Där har vi en Motor Avenue från North Carolina, tror jag då. Jag tror han har flyttat till Georgia nu, men det är ju inte relevant. Utan amerikansk liten byggare. Mark Foucault. Och den här märket kan man väl säga blev väl känd, eller liksom, det är väl inte känd för den stora massan kanske, men för geek-gitarrister i alla fall. Josh i Stone... Prince of the Stone Age, ja. Prince of the Stone Age, precis. Ja, precis. Ja, och andra människor i den sfären liksom, som också var tidiga på de här. Och det är ju, ja, men det är ju en one-man show. Han hade sin fru med innan också, men bara för liksom pappersarbete. Så det är alltid lång väntetid på dem och sådär. Jag köpte den här begagnad. Men i toppskick liksom. Och det är väl en 335-konstruktion, va? Ja, jag tror att... För att den är ju en väldigt stor gitarr. Stor topp. Ja. Men om jag minns rätt så är det så att den är egentligen lika stor som en 335. Det är bara det att midjan inte svänger in lika mycket, om jag har förstått det. Jag har inte mätt det, men det är ju en stor klump. Och den är rätt tung också. Det är ju till skillnad från en typisk 335. Så det är inte... laminat i liksom i kropp, utan det är solid mahogny som är fräst då, så är det ett lock med solid mahogny också. Just det, och, precis. Så det är ju ingen lätt gitarr, och sen så på det Bigsby och tre mickar liksom. Jo, och ett stort huvud också, allting är stort på det. Ja, men absolut, och man ser inte det riktigt på bilden här, men man tänker Josh då, som vi pratade om i Queens där. Han är ju ganska stor kille. Så han är lång som fan, tror jag. Ser ut som en normal gitarr, men den är stor. Ja, den är väldigt stor. Vad mer kan jag säga om den här? Alltså, jag tycker ju att den här modellen, jag har alltid tyckt att den här modellen är svincool. Jag älskar Queens of the Stone Age, men det är liksom ingen tribute act på gång där, utan jag bara tycker att den här modellen är så sjukt cool. Det är en modell som är liksom helt egen, ny, men ändå känns sjukt retro och klassisk. Precis. Det känns så självklart på något vis i hur den ser ut. Och det liksom finns ju inte så många av dem heller, vilket är lite kul. Jag menar, jag känner ju till de som finns i Sverige. Det är, du har en Ulf Edeland och Pelle Hives har.
Ja, precis. Vilket jag tror kanske är till salen nu. Jag har sett dem på någon sajt. Jag har sett dem på Ja, Vintage and Rare. det ser man nog aldrig. Ja, okej. Man ser ju typ aldrig det här. Jag köpte den här från USA. Ja. Och jag tror det brukar sägas på internetforumen att liksom, det är lite kort, det är typ ett års väntetid när Queens of Stone Age inte är på turné och sen när de släpper ny platta är på turné så går väntetiden upp igen. Sen har ju för sig Josh glidit iväg mer på, vad heter de, Echo Park nu tror jag. Så det är väl inte enkom den här nu, men Nej, det är väl inte, det är ingen signaturmodell heller, nej, men men som den har sagt var. blivit väldigt synonym som du sa med Josh. Ja, men otroligt välbyggd, och vad jag har förstått av Ulf Edeland då, vår gemensamma vän, är ju att han är riktigt bra att ha att göra med också, han som bygger här, och det är ju ganska, eller det är en viktig del när man beställer en så pass fin dyr gitarr. Ja, och då är ju ändå inte jag första ägaren på den här, men alltså han har gett så sjukt bra support. För att det är lite grejer som är lite egna på den här. Till exempel, det sitter Wolfton Dr. Vintage-mickar i. Ganska låg output, Liku 2 tror jag. Riktigt De är bra mycket. toppen, men som ni ser där på bilden så är det liksom, det finns inga skruvar för höjdjustering på plektrumskyddet, Ah, just det. utan och förägaren hade haft några andra mickar i, så att de var liksom inte alls i balans från som de kom från Mark då. Och för att justera mickhöjden då så måste man ju ta av strängarna, ta av hela megaplektrumskyddet och sen så sitter mickarna skruvade rätt i kroppen med små gummidistanser för att få rätt höjd. Och det är ju jätte små justeringar man gör. Och samtidigt så kan man ju inte testa det mot, alltså det går inte att spela samtidigt. Det är ju helt Nej. omöjligt. Så att Ja, det är ju. det är väl lite dumt. Han borde ha delat plektrumskyddet där, ungefär där man ser att svajarmen går. Ja, just det kunde han ju gjort, ja. Men det är ju, å andra sidan, många av de här modellerna kommer ju som med typ ett aluminiumplektrumskydd. Eller Just är det det. kanske till och med rostfritt? Ja, det är ju i alla fall metall, så att Aluminium tror jag det är, det är ju precis. jävligt snyggt. Så det är klart, då vill man inte bryta det. Och sen vet jag att han också skrev att han, liksom mycket av soundet ligger i att mickarna sitter rätt i kroppen. Och den är väldigt annorlunda mot andra klassiska humbucker-gitarrer. Så det kan jag säkert köpa. Det är väl lite så här, Van Halen var väl också skruvat rätt i kroppen. Och det blir klart en Riktigt annan grej, cool samma med gitarr i alla fall. P90. Men ja, stallmicken ska upp lite grann, annars tror jag att jag är i mål nu. Ja, men Och kul. Det är en riktigt fin. ja, det är ju, alltså, vad ska man säga, hantverksmässigt så är den ju helt makalös också. Det finns ju inga fel på den. Och det är Nej. liksom så här, det är till och med fint inne i F-hålet, liksom. Det är lackat på insidan där med. Och vad skulle jag säga? Men det är ju det som är lite coolt också. Det är lite så här, det är lite Gretsch, det är lite Gibson och sen så är det typ Rickenbackers F-hål. Så, ja, Ja, men väldigt klassiskt, men det man känns ändå gillar inte ju liksom stiligt. nya gitarrer, nya designer, men samtidigt så är ju många gitarrister, inklusive mig själv, lite traditionalist sådär, så man gillar ju när det är estetiken ändå går igen på något sätt, även om det är Ja, nytt. Och det tycker jag de gör här. Han hittar en väldigt bra balans i designen. och sen om man kollar på den här så är det här är ju klart en take på en Gibson Black Beauty Les Paul liksom med Guld Hardware och tre mickar. Men det är Nej. coolt med tre mickar, och den här är ju då, det kan också vara värt att säga, det är tre volymer och en ton på den här, och treläges-switchen då funkar som att har man alla volymer uppdrivna så är längst upp på switchen, då är det hals och mitt. Mitten på switchen så är det alla tre mickarna, längst ner så är det stall och mitt. Och så kan man då vrida ner volymen på mittmicken om man vill typ ta bort den eller liksom blända in den. Det är typ så jag gör. Men det är ju smart Och lösning. ja, så smart är ju inte Gibsons originalgrej. Och sen så är magneterna är inte, alltså mitten, mickens magnet är inte flippad, så den är inte ur fas så som Gibsons traditionellt sett är, utan alltså det blir lite mer om man har mitt och hals eller mitt och stall, så får man lite mer möjlig stratakvalitet liksom med allt uppvridet. Så det är coolt. Och jag tycker ändå att det här ur fas-soundet är rätt coolt som Gibsons har i mittläget när det blir stall och mitt ur Ja. fas. Så jag Jag skrev ett DM på Instagram till Jobbarna Massa, för att han håller på med sina sådana här Ja, just det. Black Beauties liksom. Och jag skrev och frågade hur han hade sin,
Wired. Mest bara för att det är kul liksom. Om, var, liksom, om han hade bytt ut någon av, för vissa byter ut en av tonrattarna så att det blir som på min liksom. Just men han det. Hade behållit rattarna som det var, för han svarade fan på DM, vilket ju också är helt stört. Ja, det är kul. Men han, på alla sina Black Beauty så tar han ut mittmicken och flippar magneten så att alla blir i fas, så att han inte får det här näsiga mittljudet. Just det. Jag tycker, det, jag gillar också ljudet. Det jag inte gillar det är att det blir sån obalans med alltså outputmässigt. Blir oftast lite upplevt som att man tappar volym, tycker jag. Och det är säkert för att man tappar så mycket botten liksom. Exakt. Så att det blir, det försvinner väl bara. Det lurar, man luras lite där, men det är svårt. Jag tycker det är svårt live med det. Det är liksom sådär. Jag har aldrig ens testat. Jag bara tycker det låter coolt, men det känns rätt så mycket one trick pony. Är vi redo att gå till nästa gura? Ja, det tror jag. Ja. Här har vi en riktigt fin sak. Här har vi en Collings i, man ska säga på svenska, I35LC. LC är ju den som då står för laminate construction, så den är, ja, den här är ju då motsatsen till till Motor Avenue, där det här är laminat i kropp liksom, precis som en klassisk 335. Precis. Och de byggde ju I35 längre på samma stuktyp som Motor Avenue, alltså de har ju en modell som också har då solid topp och botten, fast den är väl liksom lite rundad, så den får ju ändå den här, den är inte helt platt på toppen så som. Nej, men de ser väl typ nästan exakt likadana ut, tror jag. Ja, jag tror det. Jag har aldrig testat någon sån. Men, Jag råkar ju känna till det, för att den här gitarren har jag ju ägt. Det har du verkligen gjort. Och när jag beställde den så satt jag och velade och läste så mycket om det där. Den solida som då är sprilligare och lite mer direkt och sådär. Men jag kände ändå, jag i alla fall när jag beställde den, att jag ville ha lite mer 335-stylen. Och den är ju storlek av en 336-39 där någonstans. Ja, den är ju lite mindre delen. Jag tror det skiljer en inch typ på tjockaste delen liksom. Vilket kanske låter lite, men det gör ganska mycket. Jag har haft någon 335 förr och har upplevt den lite mer som, alltså det är ju en betydligt större gitarr liksom. Den här är ganska nätt. Och väldigt lätt är den. Och också, alltså hantverksmässigt så är den ju också helt otroligt. Det finns inga fel på den här. Nej, den sopar i banan med Gibson så det bara visslar om det. Ja, alltså det är väl lite den här viben att alltså de har gjort den lite mer spelbar och lite härligare och lite skönare utan att, för ofta brukar det typ tycker jag hänga ihop med att utseendet ska bli lite extravagant liksom. Men den är ju ändå, den ser ju klassisk ut ändå. Precis, jet black aged är den. Precis. Ju. Det är lite så här oxiderad hardware och superfin krackelering i lacken. Också bland de finaste så här liksom köpta krackade lackar jag har sett. Ja, precis. Man ser ju här, den är väldigt fin. En grej som slog mig när jag hade den här är ju också liksom att det känns som att spela på en Les Paul nästan, för den sitter ihop så himla himla fint, den här gitarren. Alltså den är så stabil. Ja, men verkligen. Och men håller stämningen toppen bra. Jag vet inte, det kändes bara som att allting var så jävla smooth på den. Vad är det för mickar på den här då? Det är ju de som satt i från början, och det är throwbacks SLE 101 plus, så det är throwbacks standardmickar i plusmodellen då, som är, ja, det är ju Alnico 5 magneter istället för, om det är 2 och 4 de kör i den vanliga, och så är det lite mer tråd, så de är lite midigare och lite mer output då än. Alltså det ska väl typ, det är vanliga paffar skiljer sig sjukt mycket också i output såklart, så det här ska väl vara som ett hetare sätt då. Just det. Jag var inte helt kompis med dem från början, men har väl, alltså jag har lärt mig uppskatta dem och tycker de är svinbra nu. För de är ganska middiga. Gitarren är ju middig också. Ja, och det tog ganska mycket liksom, det var värt att justera mickhöjderna på de här. Alltså jag tänker på, om man jämför med Motor Avenue då, så tycker jag bara att man vill bara ha en fin volym, alltså en output balans där, för att de låter fint, mickarna. De här låter ju också fint, men de här skiljer sig mycket mer tycker jag i sound. Alltså, det händer jättemycket upp och ner på mickhöjden. Precis, och när man beställer den här i alla fall, för de här görs ju i Texas, eller hur? Austin. Ja, Austin, ja.
Så just den här modellen så rekommenderar de ju då antingen de här SLE 101 plus eller Lollar. Just det, Imperials. Imperials, low wound. Vet jag. Så att, det är de som valen man får när man beställer. Man kan ju beställa vad som helst. Ja, men det var, ja, men precis. Och nu vet jag att man faktiskt kan beställa med Ron Ellis också, för att de har ju gått i samarbete med honom i och med att de ska göra en Julian Lars-modell där ju. Och McNally, sa du det? Nej, Ron Ellis. Ron Ellis, förlåt. Ja, som är har i alla fall tidigare varit synsvår att få tag i, så att man kan beställa dem från fabrik nu. Men man får säkert vänta lite extra. Precis, Ron Ellis, det som jag vill säga, det är väl liksom det hetaste butik. Eller ja. Alltså, throwbacks tycker jag ju är... Alltså, det är ju, de gör ju väldigt, väldigt, väldigt bra mycket. Ron Ellis, då, jag har faktiskt inte testat. Eller har jag det? Nej, det har jag inte. Men de är ju ännu dyrare och ännu svårare att få tag på. Throwbacks går ju ändå att få tag på. Ja, precis. Liksom. Ron Ellis, eller vad heter det? Förlåt, throwbacks kan man ju köpa. Ron Ellis, nu kan man faktiskt det, för jag har fått mejlsvar från honom. Jag kunde bara inte bestämma mig. Och innan jag kunde bestämma mig för vilken modell så tyckte jag att de här var rätt goda ändå. Så att jag avvaktar lite. Men... jag tror i samband med att covid drog igång så ökade han liksom upp takten lite. För innan det. Har det varit så att man ska ha tur bara man får svar på mejl typ. Och sen så, jo, jag gissar att han ville också få lite, han ville rida lite på vågen också. Nu när det är poppis. Ja. Det här svänger ju snabbare än ett par utsvängda jeans liksom. Ja, men han har ändå hållit igång ett länge. Men han har ju varit svår länge också, vilket ju ofta gör att hypen ligger kvar. Ja. Nej, men det skulle vara kul att testa. Jag vet inte vad ett par sådana kostar, men det är väl närmare 7000 spänn va, för ett sätt. Ja, $700, så med tanke på att dollarn är ganska svag nu så lite mer. Men så får man ju moms och så vidare, så absolut. Ja, men en fantastisk gitarr där som sagt var. Man kan ju bara sitta och titta på den. Den är riktigt fint aged. Och de här är ju också, kostar ju ganska mycket. Och finns ingen återförsäljare i Sverige, så att nej. Den här kom ju via Arne på Vintage Guitars i Oslo. Ja, det är väl absolut den närmsta. Ja. Jag vet inte ens om det finns som, ja, kanske i Tyskland. Annars tänker jag i att det är ett par i England som säljer också. Ja, precis. Exakt. Ja, jag hade tur för att de hade beställt gitarrer. Så annars är det ganska lång väntetid på de här. Ja, det är det va. Så att, och då ringde han dit och kollade. Då hade de byggt den men inte lackat den, så då kunde jag välja färg. Jaha, smidigt. Så det var ju, jag tror annars är det 18 månader tror jag det var väntetid eller någonting. Ja, okej. Okay. Ja, jag lyssnade på en nu svävar vi ut lite här, men jag lyssnade på en podd med vdn på Collings här bara för några veckor sedan på Fretboard Journals podcast. Just det. Och de har ju dratt ner, även om de säljer jättemycket gitarrer nu under covid, så har de ju liksom fått dra ner personalstyrkan för att inte ha det för trångt på fabrik och så vidare, och ja, hur de nu kunde lägga upp hela. Så att nu är det väl ännu längre väntetid liksom. Ja, och sen var det ju också så att jag tror han hette Bill Collings va? Som startade det. Han gick ju bort för några år sedan, och då var man väl också lite orolig för om de skulle klara av. Det var inte han som byggde alla gitarrer uppenbart, men de har ju verkligen nästan blivit ännu bättre. Det är helt fantastiskt bra. Han har nog varit väldigt drivande i utvecklingen och så. Ja. Men det lät på den här podden så lät det, alltså, de verkar ha koll på läget. Ja, verkligen. Nej, superkul att se den där guren. Vi går till nästa. Jep. Det finns ett tema här, det är lite svart här. Men... ja, det är helt omedvetet, men det var blivit så. Berätta den här fantastiska Gretchen som vi ser framför oss. Det är en Black Falcon. Från 2004. Så det är ju precis efter, jag tror Fender tar över Gretsch 2003, så att det är precis efter där. Och det är någonting som jag förstått att man kan liksom, det vill man gärna ha, för det hände ganska mycket när Fender tar över produktion. Ja. Så det kändes ju bra, och jag hade ju varit på span efter en sån här ganska länge. Men sen så dök den upp ganska nära mig, och den hade liksom alla rätta spesar som jag önskade. Stora loggan på huvudet, de stora inläggen med de här fjädrarna på. Just det, lite och, art deco. Ja, precis. Och Bigsby, för det är inte heller Bigsby på alla, det vill jag jättegärna ha. Så det är som sagt, det är alla rätt på den här. Är det classic micka på den här?
Nej, från början så satte Gretschmickar i de här, heter de, eller nej, vad fan kallar de dem? Ja, det är ju liksom Filtertron-mickarna som Gretsch gör. Jag har glömt vad Ja. deras vad heter. Just Men det, för jag... de kommer inte med Med TV Jones? ja. Nej, alltså vissa modeller gör ju det. Ja. Precis som jag inte... Alltså, ja, Det det är är så väl samma med roligt andra. att liksom ett annat varumärke är kändare än Ja, men ursprungsmicken. verkligen. Nej, de flesta kommer väl med Gretsch. Ja, jag kommer inte på vad de heter. Och de är väl toppen, men jag tyckte att de var lite... Saknade lite topp och hade en lite underlig honkighet. Liksom, Lite som, bumliga är de ju. ja, sen tror jag också, alltså man spenderar ju alldeles för mycket tid på internet och läser, liksom, men att de ändrades liksom några år in i Fender-ägandet till så som de är idag, Gretsch-mickar, och att de är lite mer uppskattade nu, för jag tror att det inte är jättemånga som byter från dem, just för att de är så bra. Liksom. Och sen ville jag jättegärna testa de här TV Jones-mickarna då, och det är inte Classics, utan det är de som heter Ray Buds, som är en Just det. replika typ på den första Filtertron-micken. Mm. Och alltså det ska inte vara så här, jag hade säkert graviterat mot Ray Buds, eller förlåt, mot Classics, om inte det var så att de här fanns, men de skulle vara lite sprilligare än Classic, och det tyckte jag lät kul. Så. Lite roare, va, gör de väl. Och så är det, har jag bytt stallet också till ett True Arc, heter det, som är ett sånt här rocking bar bridge, som Just det. också har kompensering för intonering. Just den här, man kan välja med eller utan det. Och det bytte jag väl främst för att det satt på ett sånt här space control som är, det är ju som en lång skruv kan man säga, eller en gängad pinne, och sen så Ja, sitter det just sex det. stycken runda sadlar på som man kan skruva fram och tillbaka. Och det är ju ingen fel på det. Dels så är den lite obekväm att vila handen på, för den är ganska vass. Och sen så vissa strängar, dels så kunde det rassla lite ibland, alltså man hörde så ett missljud någonstans ifrån, och så var det från stallet då. Och vissa strängar kunde jag uppleva fick en lite så här banjo-vibe ibland, Ja. typ G-strängen. Så, och det Det är väl känns ju som ett... för mycket rörliga delar. Det är så här som Ja. Ganska många som byter det där också. man får köra så här nagellacktricket där och Ja, det kanske man skulle göra, ja. Precis. Ja, låsa upp allt liksom. fördelen med den här Space Control är ju att man kan flytta strängarna, så man skulle ju kunna ha alla sex strängar svintajt i mitten. Jo, det är Och man sant. kanske är jättebra om man bara kör typ slide i öppen stämning. Ja, men grym. Det är en superfin gitarr ju. Ja, den är cool. Och den har de tidiga, nu för tiden så kommer de väl oftast med något som heter trestle bracing, som är med mer material mellan topp och botten så att säga, för att hålla ner i rundgång och så. Och den här har bara, och sen sa du, för det finns olika varianter på hur de bygger de här genom åren, men den här har bara en soundpost, som det heter, som sitter typ under stallet, så det är som en pinne som sitter mellan topp och botten där. Så den här är ganska benägen att börja sjunga lite. Även, det ska ju sägas, jag spelar ju bara hemma. Sån är jag, sovrumsgitarrist liksom. Och tycker det är kul med feta ackord hemma liksom. Men även på de volymerna som klart inte är, som är långt från scenvolymen, men det är ju inte heller sovrumsvolym ska jag säga. Så kan den leva upp ganska rejält. Ja, men det är lite kul med sådana gitarrer. Likadant med en Gibson 330 Ja, style-gitarr. just det. Man kan liksom få lite feedback och den här interaktionen på lägre volym. Det är Ja. liksom fantastiskt. Sen är det ju också för att det fanns ju ingen som jag var jättesugen på i nuvarande lineup, för vad som finns nu, om man vill ha en Black Falcon, så är det den som heter Players Edition, och då är det tunnare kropp på den. Sen är det lite andra bra grejer, typ blåsbara stämskruvar och sånt här string through Bigsby bland annat, och lite annat som är gött. Men just det här, kroppen var tunnare, det är säkert jättebra och kanske bekvämare och kanske inte påverkar soundet så mycket, men liksom, jag har ju andra gitarrer för det. Jag vill ju ha den här Gretsch-burken. Så. Just Så det. då vill man ha fullt kroppsdjup som är 2,75 tum tror jag. Yes. Kul. Vi hoppar över Yes. till nästa. Yep. Det var en bild till som man ser. Fantastiskt som sagt var. Här har vi en gökunge, eller på så. Den här är inte hemma längre just nu, Nej, men det är precis. din Där har vi det gitarr. andra fotot. Ja, men precis. Och det är ju en Rickenbacker 12-strängad 330-12. Från typ 2009 kanske. Köpte jag en ny i Sverige på Musikalen i Halmstad. Och
på den tiden i alla fall. Jag vet inte hur det är nu, men då det kom ju typ aldrig Rickenbacker till Sverige. Det kanske gör det nu, jag vet inte. Det känns som att jag tror inte de har ökat sin produktion och nämnvärt liksom. Utan, om jag förstod det rätt då när jag köpte den, så var det liksom, det var ju Lutman som fick in det då på den tiden, kanske fortfarande det, som hade agenturen. Och de fick liksom bara några stycken, och sen så ja, istället för att då vilken av de stora kedjorna som skulle få det, så fick musikalen då, som är fristående i Halmstad, ja, två sådana här och någon bas, tror jag. Och ja, och det är ju liksom, det är ju ett ganska speciellt instrument, lackad rosewoodbräda, 12-strängad. Mm. Det sitter de här lite modernare mickarna på som heter high gain, även om de inte är så high gain liksom. Ja, men ska man ha en 12 så är det här ett fantastiskt Ja, alltså det är ju ett sound som man gillar liksom, som man känner igen. Mm. Och för min del då, så var det väl att jag när jag var yngre och till viss del fortfarande var väldigt insnöad på YouTube och The Edge, och han har kört mycket mycket Rickenbacker 330 12er, just det. Och inte kanske spela typiska Rickenbacker grejer på dem. Så det är ju kul, och sen kan man ju liksom dista på lite, så blir det typ Pete Townsend vibe och sådär. Så, ja. Ja, det är kul. Supercool gura till vad det är. Precis, Ricka Racka, superbra. Här då, vad är det här för något trevligt? Där har vi en National Tricone Style 1. Vilket ju är den enklaste triconen de gör, tror jag. Mm. Det vill säga, den har ingen... Alltså, enda skillnaden på dem är ju hur mycket ingraverat det är på dem. På Style 1 så är det inget ingraverat. Och sen så är det Style 2, 3 och 4 som ju är olika. Liksom, någon har någon blomma på sig och någon har... Ja, någon jävla buske eller något kanske. Men vad är det för årtal på den här? Lite dåliga. Fan, jag tror det är 2004, 2005 någonstans. Ja, jag vet att jag kollade upp det, för de tydligen bytte de konerna i de här något år, vilket ju då, de nyare konerna är mycket bättre, så man ville liksom kolla det. Mm. Och den var passerat det. Och jag öppnade även och kollade, för det ska sitta en liten röd prick på ett visst ställe på konerna om det är de nya. Okej. Okay. Och ja, den låter ju också helt otroligt. Jag skaffade den här lite inför att jag skulle få barn och tänkte att jag skulle ha massa tid över att lära mig något nytt. Liksom. Så, den klassiken. Ja, det har väl gått lite si och så med det kanske, men den låter ju helt otroligt. Liksom. Så att, den är superkul att spela på. Jag ska inte säga att jag har blivit något bättre på slide, men alltså att bara spela på den och att mysa i en öppen stämning är ju... Vad kör du för stämning på den? Öppet D ofta, eller öppet G. Men oftast så ligger den kvar i D. Mm. Även testat lite standard, men då är det bättre att ligga liksom standardstämning nedstämt ett helt steg. För det känns som att kommer man upp... Alltså, den pallar att ha en högre stämning. Den pallar att stämmas i standard. Mm. Men det blir som att... Så som de här är byggda, så går ju strängarna över stallet, och stallet vilar ju på de här konerna som agerar som högtalare då. Och det känns som att de blir lite strypta då, de rör sig inte ordentligt. Utan det låter papp. Det blir kvävt, alltså. Ja, blir papp inte... och kvävt, så att det behöver liksom komma ner lite. Plus så att man skär ju sönder fingertopparna nästan om man ska spela. Ja, det blir väldigt vassa. Ja, man behöver inte bända så mycket kanske, men absolut. Nej, det går nästan inte med de där. Nej. Och på den här så sitter det... Jag köpte de strängarna som de skickar dem med. Kan de helt... Nej, jag ska låta det vara osagt vad det märket hette. Men det var liksom, det var knepigt annars vilka man skulle köpa. För jag tror inte Diadario hade någon typisk för det här. Det finns en som heter typ Resonator eller något sånt där. Men just det. Med andra... Alltså, det var någonting som skilde i storlekarna på strängarna som var ganska markant mot vad de skeppas med. Så jag körde på det. Fanns bara på Toman, som man fick plocka med det där från någon gång. Du, vi ska hoppa över till... förstärkare innan vi liksom nördar ner oss lite grann pedalbordet. Yep. Och här har vi en riktig liten god bit. Yes. Där har vi en matchless DC-30 reverb. Mm. Och det är ju då C-30-basen. DC står för dual speaker, antar jag. Det är två högtalare i DC i alla fall. Precis. Den är från 2011, 10, 11, 12, där någonstans. Jag kommer inte ihåg. Jag var tillbaka och kollat på transformatorerna någon gång. Men ungefär i det här. Och ja, den här landade jag väl i... Alltså,
min första riktiga förstärkare var en Voxen AC15. Sen så har jag varit ute på alla möjliga håll förstärkarmässigt. Liksom. Men så kände man nog att det var nog kanske ändå, man började rätt. Liksom. Det var bara att man skulle inte ut på alla andra utsvävningar. Så ska man försöka hitta någonting som man, men så vill man ju såklart, så, men vad vill man ha för Vox? Liksom? Och så kollar man Vox lineup och då kanske det är den här Handwired-serien man spanar lite på. Men så kollar man, finns det för andra alternativ? Finns det inte så svinmånga som gör Vox-style-stärkare? Alltså det finns ju några, men det är inte alls så som Fender eller Marshall. Du hade ju en satellit ett tag, det får man väl ändå säga klassar. Ja, det får man säga, men det finns ju inga bromsar på den. Liksom. Nej, den är, men det är en EL84 Vox-kvaliteter. Ja, absolut, absolut. Och sen så har man ju läst om Matchless i alla år, liksom, att det ska vara typ, speciellt då den här som är flaggskeppet, en hotrodded, eller kanske inte hotrodded, men liksom en uppstyrd AC30 som ska vara lite liksom förfinad och lite stabilare och sådär. Mm. För den gamla modellen så att säga, det här är ju ändå en nya modell. Jag tror att man fortfarande kan beställa den gamla. Den har ju liksom två kanaler kan man säga som man då liksom, och olika input, så man kan inte växla mellan kanalerna. På den här kan man ju det. Det är ju väldigt bra fixat. Och ena är då E46-kanal som är lite mera old school, tror jag. Ja, precis. Det var väl så de allra första boxarna hade sitt steg. Och den andra är 12-vax-7 då. Och är typ som toppostkanalen på boxarna. Ja, precis. Och köper man dem utan reverb nu, då är det ju fyra input på framsidan, så väljer man vilken kanal man vill köra. Ja, det är så det är såklart. Men med reverb, då byts det till den här relä-switchen. Så ni ser längst upp till vänster där så står det en liten foot-switch som man då kan byta mellan kanalerna. Jag kör främst på den topboost-kanalen, kanal 1. Precis, jag tror inte att det är jättemånga som håller på att hoppa mellan dem faktiskt. Men det känns inte som en sån stärkare, utan det är mer att man väljer vilken flavor man vill ha liksom. 25 och 30 watts Celestion i, va? Precis, stämmer. Det är original de två. De kör ju en G12HM och en G12H och en G12M. Precis. Ja, precis. Som är matchless brandade. Mm. Och jag hade inte tänkt att jag behövde en sån här, men så fick jag ju testa vår kompis Uffes. Mm. Här och tyckte ju typ att det var det bästa ljudet någonsin. Och det var också kul att jag kunde testa den, för då kunde jag testa hur mastern funkade. För att alltså, de här spelar ju så vansinnigt starkt, så att det är ingenting som man kan ha hemma. Alltså, jag bor i liksom i radhus, så att det finns i alla fall en granne som skulle kunna höra det, och det kommer ju höras. Oja. Men mastern, de är otroligt högljudda. Ja, helt sinnessjukt. Så mastern tycker jag funkade bra. Alltså det kan man ju säga vad man vill om. Men jag tyckte i alla fall att det var njutbart även på lägre volymer. Så att det är ju verkligen så. Mastern är ju på bara precis. Men tycker man att det är gött, så tycker man att det är gött. Liksom. Just det. Och sen så, den mastern är ju också bypassbar. Man drar ut liksom själva knappen. Precis. Va? Vilket ju också är fint och rent kretsmässigt. Men det är också lite farligt, för det är väldigt lätt att stöta in den där. Om man skulle, alltså skulle man göra det, men så är det ju. Ja, då känner man att man lever. Men är det att den mastern är på när den är ute? Ja. Ja, för på min är det tvärtom. Där är mastern av när den är ute. Okej. Okay. Ja, det är ju smartare, tycker jag. Ja, precis. Mm. Ja, men löst. Då har de ju baklänges löst det, eftersom att din är från 93. Så ja, precis. Exakt. De bytte. Ja. Antagligen, ja, men det, det är ju fantastisk förstärkare helt enkelt. Ja, det verkligen. Det råder inga tvekan om det. Nej. Men den är liksom framtagen för att svettas på en arena scen. Ja, det får man nog ändå säga. Du, vi hoppar över till en som kanske är lite mer mångsidig. Det ska jag verkligen säga. Lite snällare. Men lite snällare. Vad är det här för någonting? Det är en Swart Atomic Space Tone Pro. Och det är ju en liten 1-12-kombo. Typ 18-22 watt tror jag de spesar den som. 6-6-er, va? Ja, den kan ta, det är liksom det som är grejen. Den tar både 6-6-er och 6-6-er, och så tar den en massa olika likriktare. Mm. Så det är det då, lite beroende på vad man väljer där. Det är därför den kan ha lite olika tekniska wattspesar. Precis, och den är verkligen kompakt, för att den är, det är ju verkligen en liten förstärkare. Och den låter den är jätteliten. Fantastiskt bra. Ja, det är just, jag var ju röck i den här också när den stod på 11. Ja, precis. Just det här exet.
Den är ju alltså, ja, men den passar, den behöver jag inte liksom, den har ju ingen master, men den funkar att lira på ändå för mig här hemma. Man kan inte maxa den liksom, men den spelar bra ändå. Den har superfin tremol och den har superfint reverb. Verkligen. Men den har väl lite för jag tycker reverbet är mycket bättre och tremolot är mycket bättre än Fender, men annars är det väl lite deluxe vibe över den, får man väl ändå säga. Det är väl en, ja, eller alltså jag läste faktiskt någon som var kunnig på kretsar som hade gått igenom den och sa att det är nog egentligen ganska mycket baserat på en tweed deluxe, men med annan filtrering, så mycket mindre botten än en tweed deluxe, så att den inte ska fisa så mycket. Och sen reverbet är plockat från en Ampeg krets tror jag, så att reverbet är lite speciellt för det ligger parallellt med kedjan, så att det är inte i signalkedjan, så att man kan till exempel vrida ner volymen helt på förstärkaren men vrida upp reverbet och då hör man bara reverbet. Ja, vilket gör att i och med att jag spelar så lågt på förstärkaren, den ligger liksom på 1-2 typ så där på vredet, för att sen kör jag på med pedaler liksom, så då blir det högre ändå. Och därför ligger också reverbet på 1-2 någonstans, för går jag högre än det så överröstar reverbet liksom resten. Och ja, så är det ett tremolo från typ gamla Gibson-stärkare tror jag han har plockat den kretsen från. Amerikansk, byggd, handbyggd. Ja, North Carolina den här också tror jag, precis som mot Revenion. Mm. Ja, de är super cool, snygg, låter bra, kompakt, fin. Ja, det kan man verkligen rekommendera, de här förstärkarna. Och det finns lite olika versioner också, så man ska väl kolla vilken man kanske kommer precis över. Och just nu så sitter det ett Fane-element i A60, som är ett av deras Sanico-element. Mm. Och ja, vi får se vad vi landar där. Jag tycker det har vissa kvaliteter. Innan dess så hade jag en Celestion Creamback 75H. Just det. Och den är ju betydligt midjare än vad det här elementet är. Det här elementet är lite plattare i EQ. Mm. Vilket kan vara trevligt kanske på rent, men vissa overdrive-ljud blir konstigt näsiga liksom, för att det känns som att kanske då pedalerna tar en plats de inte brukar göra, eller man ska säga. Ja, det är svårt att säga, men ja, det är lite på utvärdering. Bra segue med pedaler där. Ja. För vi hoppar in på ditt pedalbord. Yes. Den här har jag haft många skepnader genom åren. Men hur kan du ta oss igenom kedjan? Liksom? Ja, men det kan jag göra. Det är ett Pelotrain-bord. Mm. Jag kommer inte ihåg vad den heter exakt. Börjar i en sån här interface där längst uppe från GigRig. Mm. Som ni ser där har det varit både, det finns en dry och wet utgång där. Det används inte just nu. Jag har lagt ner och gett upp dry wet grejen, så att nu är det bara nu används den bara som in och ut liksom. Och den skaffade jag från början, den där boxen, när det var liksom, jag kunde inte få till det riktigt med, alltså när man ska ha kabel in och ut ur bordet, det är liksom för att jag ville väl ha någon pedal på vinkel eller något så. Just det. Det är ju smidigt på det sättet, tar ju en plats klart, men det är ändå gött. Så går det in i stämman, den här Sonic Research som jag skaffade efter att testa din, tror jag. Det kommer säga det om allt på bordet där. Nej, men sen var det också det att jag, vad heter det? Jag läste att den här var väldigt precis och det kunde vara gött om man ville intonera gitarren. Och tänkte, det var gött, så behöver jag inte lämna in den för intonering. Nej, men de är fantastiskt bra, de där Sonic. Ja, och det är inte så fasligt mycket dyrare än andra alternativ. Så att det är liksom ändå, den är schysst och den är liten och pigg. Efter den går det in i Vemuram Myriad Fuzz. Där nere från, ja, vad heter det, Josh Smith signaturfassen. Den skaffade jag efter att jag testade din. Otroligt bra fuss. Ja, vad jag gillade med den när jag testade din var ju att en mer typisk fast face-krets som den här ändå bygger på har ofta så jävla mycket botten liksom. Och det tyckte jag inte att den här hade. Jag tyckte att den här var mer spelbar och den dessutom mer användbar över hela fast-rattens svep där, så att om man liksom ställer upp fastratten väldigt mycket som man brukar göra på en fast face, så blir det lite mer klassiskt och drar man ner den då, så alltså det får nästan en lite så här treble booster vibe.
slash fast. Ja, jag vet, den är kul. Den är liksom lite mer slick på något sätt. Och sen så har du ju så att du kan blända in silikonkretsen i det också, så att det blir lite, nästan lite, ja, mer... Ja, just det. Den här filratten gör något sånt, va? Ja, så att det blir nästan lite åt distortion-hållet där nästan. Ja, just det. Precis. Vrider man upp den så blir det väl, ja, mycket mindre skit, om man ska säga. Nej, men också som den är byggd så är det ju så att det är germanium och silikon som du kan mixa. Och på germaniumsidan så kan du ju ställa in biasen, så att den kan man ju ställa in så att den blir väldigt pruttig då. Som just man kan det, säga. Om man vrider ner den. Ja. Ja, och så kan man möta upp sen med silikonen, så då har du liksom både och lite grann. Så det är jävligt cool. Jag ska kolla, jag tror min fil är liksom precis under mitten där, tror jag. Mm. Och tonen är lite ovanför mitten. Jag ser att det stämmer inte riktigt på fotot där. Men, och sen, jag tror att den här germaniumbiasen står typ i mitten. Mm. Jag har ställt den en gång bara, vad jag tyckte var gött. Men sitter du inpluggad nu eller? Ja, men det gör jag. Kan vi inte bara dra ett par toner på den? Jo, men det kan vi väl göra. Vad spelar du på då? Är det... Collings. Collings? Ska vi se. Starkare? Svårt. Ja. Blev det idag. Mm. Så rent här då. Hoppas vi att vi har någon bra signal. Hörs lite grann här. Jag tror att det blir bra. Annars kommer det nog... Ja, vi har som sagt, det här är inte ljudklipp. Får man gå ut på internet och lyssna på. Men bara lite grann sådär. Så vi får ett litet kontext sådär. Ja, men precis. Men jag tänker, ska vi först kanske hoppa lite fram i kedjan? Ja, men vi gör det. Okej, okay. Vi kör klart. Vi går vidare först. Lite och sen kan vi lyssna. Ja. Efter den här så kommer en annan fass. Och då är det Experience-fassen där från Prescription Electronics. Mm. Och det är en take på, vad heter den? Fox, heter den Tone Machine? Ja, det heter den, va? Ja, jag tror det. Det är en antingen så är det sent 60-tal eller tidigt 70-talsfass med oktav i. Och jämfört med Vemramen då så är väl den här, jag tycker att den här är lite skitigare och den här har ju mer pruttan då liksom, så därför kanske jag också tycker att Myriad inte behöver vara så. Men använder du fussen bara i den här också eller? Ibland, absolut. Ja. Jag tycker den är härlig liksom, den är ju mycket grötigare än vad Myriaden är då. Mm. Och den kan man ju också ställa in så att den blir väldigt murrig och mörk. Ja, precis, den har ju till skillnad från många andra, ja. Så har den ju en tonkontroll faktiskt, ja. Just det. Från den så går den in i BJFE, The White Vibe. Ja, precis, var lite där tungdrickare. Mm. Och den här finns ju i andra färger och namn då. Jag tror den heter olika. Jag har sett att det ligger en på This Goes to Eleven som heter någonting Sea Blue. Precis, och det här är ju, råkar jag veta, den enda vita som finns. Den kan eventuellt ha kommit från dig, Fredrik. Ja, den kan ha gjort det. Ja. Och det är ju typet, alltså, han kallar det för vibe. Och det är ju någon orgel vibratorkrets, tror jag, om man läser på beskrivningen. Men den påminner ju jättemycket om ett harmonic tremolo. Mm. Och före den här så hade jag en Supro. Precis, de gör ju ett tremolo som har harmonics. Otroligt bra också. Ja, den är också jättebra, men den var svårrattad på hastighetsratten. Den var ju typ en millimeter som var användbar och sen så blev det svinsnabbt eller svinlångsamt. Och sen så hade den ju någon slags preamp i sig också som inte gick att få bort, som liksom färgade ganska mycket. Så jag tyckte den här var jävligt härlig. Man kan väl säga att den har lite för mycket av ett sound. Ja, det har den. Vilket är ju jättebra också. Men ja, exakt, jag tyckte den här hade något annat. Den här var... Ja, den är grym. Och jag har varit i Univibe-träsket också, men jag tycker det, jag kan inte hantera det liksom. Jag är, ja, Univibe blir för mycket. De som kan spela på en sån låter ju fantastiskt, men det funkar inte för mig, och därför så är det här bättre alternativ. Plus att det här kan ju funka för lite så här rena, finare grejer också, medan en Univibe är nästan, vill man ha till ett visst lir typ. Det tar så mycket plats annars, om det makes sense. Ja. Nästa i kedjan så ligger Durham Electronics Sex Drive, som är Charlie Sextons signatur boost som spelar med Dylan. Och den har jag typ alltid på, så därför jag tänkte att vi skulle hoppa fram lite i kedjan. Ja, jag fattar. Jag har typ alltid på den, för att den har jag också testat hos dig liksom. Kände ju till sen innan, eftersom att det har varit en pedal som har suttit länge på The Edge-bord också. Mm. Ja, det känns som att många har haft den här liksom. Men den gör något väldigt fint. Den ger liksom lite topp.
Den ger faktiskt också lite botten, vilket jag trodde att jag aldrig skulle vilja lägga till med en boostpedal, men det ligger helt rätt liksom. Och jag vet att du har sagt att det kanske inte alltid är önskvärt på riktigt höga volymer, men hemma i alla fall så tycker jag att den gör något som alltid är gött för mig. Så, Ja, det är lite gitarrberoende på vad man vill lyfta fram. Så kan det säkert vara, ja. Och sen så har ju den också den här kompressionsfunktionen. Ja, precis. Jag antar att det är att man väljer någon diod på eller av. Vad har du på, vad kör du på där? Soft. Det är en comp switch kallar de väl den. Och då kan man ha den på off, soft eller hard. Och sätter man den på off, då får man ganska mycket mer volym. Ja, det är ju inte, det känns ju inte som en dyna komp alls, utan det är ju liksom, det är ju ganska försiktig. Det känns nästan mer än vad det låter faktiskt. Jag bara testar. Jag tyckte att soft var gött. Jag tyckte att hard kanske. Nej, jag tycker det är för mycket också. Jag kör också på softläget, men jag är ju vanligtvis allergisk mot kompressorpedaler och sånt, men det här på den här softläget där är bara gött. Ja, men det är bara gött eftersom det är en lite grusig pedal, så är det ju väldigt gött. Ja, och jag kör typ alla rattar rakt upp, ton lite till bara. Och sen går du vidare till King of Tone, eller? Ja, men precis. Och den står ju allting på typ klockan 1 där, som ni ser. Jag använder inte den jättemycket i den här stärkaren. Speciellt inte med det här högtalarelementet. För King of Tone har en liten sån här, liten mid, alltså inte alls som en tubescreen, men den har en liten mid-honkighet liksom. Just och det kommer fram på ett sätt i den här, speciellt i det här högtalarelementet som jag inte tycker är så här jättegött. Men sen å andra sidan så har jag inte en så här, du vet, jag har andra pedaler till den här stärkan, så det är helt okej. Och det är en vanlig, så det är inte någon high-gain-version på King of Tone. Jag beställde den dock med en buffer i. Det kan man välja att ta bort batterifacket eller liksom där batteriet skulle suttit, så sätter han en bufferkrets istället. Ja. Och det var mest bara för att jag inte hade någonting med buffer på bordet då, så tänkte jag att det kan ju hända ibland liksom. Och analogmans buffer ska vara uppskattad liksom, så tyckte jag att det var gött. Så den sitter ju där. Nu har jag dock även den här Sex Drive har ju en buffer i sig, så att nu är det dubbla där. Men det låter bra ändå, så jag överlever nog. Ja, för den har du ju på hela tiden. Ja, men precis. Ja, och den har dessutom en buffer om man stänger av den också. Så... Ja, det är lite, okej. Okay. Ja. Och det är den vanliga setupen där. Så går in, första sidan är en overdrive, andra sidan är en boost. Gillar boost-sidan bäst egentligen. Liksom. Men jag vet inte, det är en pedal som jag känner ibland så här, tycker att den är helt strålande. Och ibland så tänker jag att jag kanske klarar mig utan den. Så jag vet inte, det är lite dagsform på den. Kanske också gitarr och starka mässigt. Ja, men du har väl haft några sådana där genom åren? Nej, jag har haft en innan. Jag har bara en, okej. Okay. Ja, men man vill ju testa en liksom. Ja. Och den var toppen. Men sen så fick jag mejlet att det var dags att beställa min liksom, efter att jag har stått i kö i massa år. Så då kunde jag släppa den och beställa en ny. Sen går vi in i en boost, va? Yes. Sen har vi en, vad ska man kalla den här? Den har jag byggt själv faktiskt. Det är en Super Hard-On-klon från Civex. Och det är en krets som jag alltid har gillat. Och jag för länge, alltså jag har liksom pulat pedaler lite till och från under lång tid. Och det var en krets som jag har byggt ganska ofta till och gett bort till polare och sådär. För att jag tyckte att den alla kan gilla den liksom. Det är en boost låter jättebra faktiskt. Ja, den har lite liksom mer topp än din gemene boost liksom. En ratt, lätt att bygga och lätt att uppskatta. Och den har jag typ, ja, men ni ser den är ställd på typ klockan 10-11 någonstans, så det tycker jag är typ lagom, för den har mycket output så man behöver liksom inte mer, utan så mitt, så här, mitt bästa drive-ljud tycker jag väl typ är sex-driven och den ihop. Liksom. Det är... Ja, men kul. Ja. Och den går sen in i Jam Pedals Ripley Fall, som är chorus och phaser. Just det. Och sen går den, ja, vad ska man säga om den? Det är ju ett typ Boss-style chorus och väl typ MXR-style phaser. Och så kan man kombinera dem och kanske få något lite så här univibe-igt. Det är inte jätteofta jag gör det. Nej. Jag använder inte chorus-sidan typ alls faktiskt. Det är inte riktigt min grej, tror jag. Men däremot så gillar jag facen jättemycket.
Nu är ju bordet så här, liksom, jag hade kanske egentligen velat ha den tidigare i kedjan, för jag gillar Phaser in i Booster Drives. Ja, jag gillar det. Inte Chorus in i Booster Drives, så att det är liksom, ja. Mm. Så det kan hända att den någon gång på sikt byts ut mot ett, alltså att det, jag bara har en Phaser-pedal istället, liksom, och så får man plats över till något annat. Och den går sen in i Belle Epoque Deluxe, längst uppe där, delayet. Supercoolt delay. Ja, den är bra, den är bra. Enda dumma är som du sa, du kör ju inte dry wet, men det går ju inte att göra med den. Eller går ju, men... Ja, just det, den flippar fasvänden när man sätter på den. Nej, den har jag aldrig testat dry wet, så det problemet har jag inte stött på, men just det stämmer ju det du säger. Ja, men den är god. Jag vet inte om jag hittat rätta. Den är liksom, jag tycker den är lite svårrattad, men det är ju för att den är ju exakt som en gammal EP3, liksom, så att man har både record level och delay level eller något sånt där heter det, så man ska ju liksom balansera de två, plus att jag tycker att ska man säga, tidsratten också är lite svår att hitta något sweet spot på. Men vi får se var vi landar. Jag tycker de här band-eko-pedalerna och sånt, de gör sig ju rätt på lite volym. Alltså. De kan ta över soundet för mycket på låg volym. Så är det ju. Liksom. Ja, men jag har varit igenom ett gäng olika delay-pedaler. Liksom, och kanske ändå att jag är mer åt analog delay-hållet. Mm. Varför jag ville ha den här var för att jag hade ett sånt här fulltone band-eko med, alltså fulltones EP3-variant. Typ. Just det. Och det lät ju skitbra, men det var så roligt för att jag använde ju inte så här jättemycket och jag liksom hade det inte så här svinlänge heller, men det var ju alla de här problemen som man läser att ska hända med bandekon händer ju, alltså inte problemen, förlåt, men det är liksom det grusar i ljudet och det brusar. Det, man måste ta hand om det helt enkelt. Ja, och då var som sagt, mitt var ändå helt spirrans och så det var liksom, jag ska inte säga att det var fel på det alls, men det var bara liksom, det var för mycket grejer bara, ja. Och det blev liksom så här, nu var det lite så här fukt på bandet kanske, eller nu var det någon grej man fick spänna lite för att det började slira på. Och det är ju skärmen i det också, men det är liksom, det är inte riktigt det jag pallade med. Så. Men det lät ju så bra, så därför tänkte jag att jag vill testa den här. Ja, den det gör ju det. Bra, men det är inte riktigt där, det ska jag säga, men det låter väldigt bra. Och den färgar ju ganska mycket den här också. Det blir ju, den kapar ju en del toppar, så även i grundljudet, eftersom det sitter en preamp där i. Så. Men ska vi försöka lyssna lite grann då? Ja, men vi drar några ackord på varje grej. Och då är sexdriven på hela tiden. Men precis, om vi slår på den då här, ska vi se. Så det var ju ett litet hopp i volym där. Men ja, det upplevs ju inte likadant när man sitter så här såklart. För nej, jag får förklara mer hur jag upplever det kanske. Men hör ju att det blir lite mer grus liksom. Ja, och den här stärkan är ganska lite, alltså även om den är nedvriden till typ 2 eller 1,5, så den har ju inte så mycket headroom, så att den spricker ju ganska tidigt. Den spricker ju typ vid klockan 10, 11 kanske på 11 kanske på vredet, speciellt med handbackers liksom. Så bara en liten boost där på så spricker det lite redan. Och lägger man sen då på super hard on där ovanpå det, då landar vi ju liksom på ännu mer lite drive, och liksom mer än så behöver jag typ inte. Förlåt, av, nu är det bara sex drive. Civex super hard on klon. Just det, blir lite mer mättat och lite fetare helt enkelt. Ja, men precis. Men det som är gött är att den här superhardonen ligger ju efter. Och den har ju lite den här toppen. Så att den toppen får ändå skina igenom. Så det blir liksom, för annars kan det vara lite, tycker jag, när man stackar för mycket. Att det kan, det blir lite murrigt och lite liksom, det blir ju mer mättat som du sa. Men då får man liksom kvar en klarhet där. Om man då ska jämföra det typ med hur King of Tonen kan låta. Ja. Så kan det här vara då, nu har jag stängt av allting, helt rent. Diss-sidan på King of Tone. Overdrive-sidan. Förlåt, boost-sidan menar jag. Mm.
Och jag tycker väl att den lever upp som mest när man har båda på samtidigt, för det är väl så den är typ designad. Så jag tror det är många som kör boost-sidan på alltid och sen så slänger man bara på overdrive-delen. Just det. Så båda två ihop lite. Se om det upplevs i, på, ja, på det ni hör, men det blir lite, det finns en honkighet där som kanske är både god, men jag liksom, just nu så föredrar jag Sex Drive och Super Hard On ihop istället. Just det. Ska vi se, jag ska bara stämma här strax. Jag tror det blir riktigt också så att vi spelar in med en mobiltelefon där också, för att du försvinner lite grann ljudet här i samtalet, för att jag tror att den har datorn ställer in ljudet efter rummet. Det är väl någon kompressionsinställning där antagligen som... Ja, så när du pratar nu så hör man dig lite då sämre än vad man gjorde innan. Aha, så har jag försvunnit lite nu. Ja. Ja, fan. Ja, jag får prata högt då. Ja, det är lugnt. Men vi testar lite snabbt så då är det. Men vi sätter på sexdriven igen. Och sen så kan vi testa den här White Vibe då. Ja. Och den har ju en knapp till, just den här stora, som gör att man får en andra hastighet. Och det kan man ställa på trimputtar inuti vad man vill ha för andra just hastighet. Det. Så, från det här då. Till, förlåt, jag var på den snabba. Det här är långsamma. Ja, det är väldigt mysigt. Kan man fastna i länge? Ja, verkligen. Om vi ska lyssna lite på, vi kan lyssna på koruset till exempel. Mm. Sektorn är fortfarande på då. Yes. Det är inget så här sprilligt korus. Ja, men det är så här klassiskt. Av Boss, men den är liksom, det har också ett sound, ska sägas. Ja, verkligen. Facern. Ska vi se. Och jag har Facern ställt ganska lågt, så typ klockan 10-11. För jag gillar det här liksom långa svepet. Så här. Och... just det här ska vara baserat på en Phase 45 istället för 90, så det blir inte riktigt de här stora topparna och dalarna, utan det... Typ. Det ska bara låta superbra på lite så här... sololir, lite såhär Joe. Bara för att få lite motion, ja, i det liksom. Men det kanske jag väljer att inte bjuda på idag. Mm. Delayet då? Ja. Så jag vet inte, jag ibland kör den här på något slapp istället, för det kan ju vara gött alltid. Men nu är det nog lite längre här, ska vi se. Ja, just det. Andra knapp som sätter igång. Det ska ju liksom vara som när Jimmy Page går fram och vrider upp feedbacken. Ja, just det. Så att det blir liksom, så att det fortsätter. Och det kan man också ställa på en timpot inuti. Så den här är inte så här galet inställd så att det bara liksom själv oscillerar i all evighet. Utan det blir bara väldigt, väldigt långt. Så om man jämför då så liksom, vad ska jag spela då? Det var liksom vanliga inställningen. Mm. Så jag på den här. Precis, och med lite overdrive och sånt så börjar det oscillera på ett helt annat sätt. Det kan bli ganska mysiga så här mattor av det. Mm. Ska vi kolla fassan också då? Mm. Och det är väl också någonting, jag tycker att den här Myriaden låter schysst även liksom om man inte har
drive efter. Nu har jag ju sexdriven på, men ingen så här, ingen disk liksom. Nej. Det kan jag ju minnas som en mer typiska fastfacer att det kan, ja, vad ska man säga, behövas en liten sån för att leva upp liksom. Ja, Vemram är ju otroligt kompatibel med andra pedaler liksom. Ja, ja, men den är verkligen toppen, så vi ska försöka på något här, så vi rent. Riktigt bra, fett skönt ljud. Ja, precis. Men inte för... Det brakar inte ihop ändå, liksom. Nej. Och det som också är bra med den där, eller alla deras pedaler, är att de har volym så det räcker och blir över. Ja, alltså det är ju det. Jag har fast den ställd på typ klockan 9. Volymen har jag ställt på klockan 8. Så det är bara så att det blir... Det är ändå långt över unit i det här. Så den vill man inte sparka till den ratten. Nej. Då känner man också att man lever. Ja. Ska vi jämföra den då med Experience? Bara ja. Lite, jag kan ju bara ge den någon sån här... Vem är den? Experience på vanliga läget. Den är något helt annat. Ja, det är så. Och så har den ju ett oktavläge då också. Ja, det är väl där den skiner. Ja, det får man nog säga. Men det är ändå gött i vanliga läget också. Ja, absolut. Men den är otroligt... Det finns ju väldigt många sådana där olika nu på marknaden. Jag tycker att den där är den som är mest organisk att spela på. Den är väldigt rå, men man kan liksom, drar man ner på guran så blir det väldigt sweet. Ja, det är med. Det testar jag inte ens, men absolut. Oktaven blir ju nästan ännu mer framhävd då. Men samtidigt känns den inte riktigt lika petig som en Octavia-style, va? Nej, verkligen inte. Perfekt! Superroligt. Det blev en liten stund det, va? Ja, absolut. Och vi ska säga tack till dig för att du varit med här. Och jag hoppas att ni som tittar tycker att det här kanske var ett format som funkar. För då kan vi köra på lite nu i den här perioden eller situationen som vi lever med i världen. Och vi får kalla det här karantänsessions eller någonting sånt. Men superkul att du har varit med, Fölster. Jag hoppas att vi ses igen. Tack för idag. Tack. Ciao.